Ja, då ska vi se om vi kan göra en provisorisk skorsten till kamin så vi slipper att frysa ihjäl. Det låter så konstigt på något sätt när man ska prata så. Ja, men det är så jämt man vill sig. Akta tak. Ja, jag ser snurra det bara. Ja. Så det kommer ifrån där. Det är bra Einar. Jag har lite koll ändå. Ja, det är bra. Det går bra att sätta sig det. Det är bara det att sätten inte blir rostfri. Om du inte vill tiga den i så fall. Det är ju så. Det är ju det. För att... just det går då. Men det är... Jag trodde man behövde gasskydd även från baksidan. Men det kanske inte...